Hej! Idag blir det äntligen köksord. Jag har fått frågan av flera stycken att snälla, kan du inte göra en film om köket? Så här kommer den. Ni kommer att få se att i mitt kök är det inte jätteordning. Men jag ska ju berätta vad saker heter. Då börjar jag i min besticklåda. Det här är bestick. Det heter ett bestick i singular obestämd form. Besticket singular bestämd form. Bestick plural obestämd form. Besticken plural bestämd form. Bestick, det är som ett samlingsnamn för alla såna här. Bestick så finns det ju många olika bestick. En matkniv. Matkniv. Kan se lite annorlunda ut. Här har jag också en matkniv, men det är mera en grillkniv som man använder när man har grillat eller när man ska skära i kött. Den är lite vassare än den vanliga matkniven. En gaffel. Jag har även en liten gaffel. Det finns matgafflar och vad skulle man kunna kalla den här? Dessertgaffel. Dessert, då äter man efterrätt med den. Här har vi en matsked. En matsked. Det här är tesked. Fast jag har olika storlekar även på teskeden. Den här är lite mindre. Den är perfekt när man äter ägg. Och den här är lite större. Sen har jag en lång kaffesked skulle man kunna säga. Den här brukar jag ha när jag dricker kaffe i ett glas. Den är tillräckligt lång för att sticka upp ur glaset. I min besticklåda så har jag även smörknivar. De är ofta gjord av trä och ett speciellt trä som heter en. Då luktar det jättegott om dem. Det luktar fräscht. Smörknivar av trä. Enträ. Min son tycker om sugrör. Sugrör. Och det här är ett sugrör i metall. Vi har köpt i metall så att vi inte ska använda så mycket plast. Ett sugrör. Så här ser det ut i min besticklåda. Här har jag knivar, gafflar, matskedar, sugrör och långa skedar. Här ligger smörknivar. Här är det lite mindre gafflar och knivar. Här har jag gummisnoddar och påsförslutare. Man försluter påsar med de här så att det inte kommer in så mycket luft. Oj, oj, oj. Här kommer vi till den röriga lådan. Jag hittar nästan aldrig någonting här. Okej. Det här är en osthyvel. Det använder vi för att hyvla upp ost. En osthyvel. Det här är min favoritpotatisskalare. Den är perfekt att skala potatis med. Jag har olika mått. Det här är ett decilitermått. Det mäter jag mjöl och vatten med när jag ska baka eller laga mat. Det här är en matsked. Det är också ett mått. Här har vi en sax.
Den här saxen är jättebra. Det här är en liten tesil. Man kan hälla te i den här. Man kan ha andra saker i den också. Det här är en citronpress. Man lägger i citronen här i. Och sen så pressar man ut citronsaft. Våran citronpress ser ut som en fisk. Vi äter mycket asiatisk mat. Då använder vi pinnar när vi äter. Det här är vispar till en elvisp. Det finns många olika typer av vispar. Det här är en annan typ av visp. Det här kallas för ballongvisp. Här har jag en äppelskivare. Man trycker ner den här på äpplet så delar man äpplet i klyftor. Det här är ett litet rivjärn som jag river ost med. Det här är en nötknäppare. Man knäpper nötter med de här. Man stoppar in nöten här och sen drar man ihop. Och så krossar man nöten så att man får ut nöten. Det här är en bakskrapa. Man kan skrapa om man har bakat för att få bort allt mjöl. En bakskrapa. En pensel. Man kan pensla ägg på bullar. Eller man kan pensla kött med köttsaft. Det här är en tårtspade. Om man har en tårta så kan man skära upp tårtan och sen kan man ta upp tårtbiten med den här. Det här är en såsslev. Man kan stoppa i den här i såsen och så häller man upp sås. Det här är också påsförslutare. De tycker jag är bra. Då slipper man göra en knut på påsen. Den här heter slickepott. Då skrapar man i en skål så man får ut allting som är i skålen så skålen blir nästan helt ren. En slickepott. Det är ett ganska roligt namn tycker jag. Här har jag en superstor stekspade. Jag har även små stekspadar. Den här är bra när jag grillar för att ta bort kött och hamburgare och kyckling från grillen. Det här är en pastaslev. Då kan man ta upp spaghetti och makaroner. Jag använder den även till grytor. Det är lätt att fånga upp maten med den här. Det här är en potatispress. Om man har kokt potatis så trycker man ner den här potatispressen och kan göra mos. Man kan mosa andra saker också. Man trycker ner för att mosa. En press. Det var lite köksord idag ur mina besticklådor. Jag ska gå in mera på mina köksskåp i nästa film. Jag älskar att laga mat. Tycker du om att laga mat? Hej då! Vi ses i nästa film.